Det här är TRB245 från Teltonika. Det finns också en variant som heter TRB255. Det som skiljer dem åt är vilken mobilnätsteknik de kopplar upp sig med. Den här gatewayen, den har då ett antal olika in- och utgångar. Den har seriella portar, den har en nätverksport och dessutom GPS. I den här videon kommer vi gå igenom den här routerns grundläggande funktioner. Vi kommer att titta lite grann på olika typer av anslutningsmöjligheter och vad det finns för alternativ till den här produkten. Så häng med, ska jag berätta mer. Den här enheten finns i två utföranden. Den heter TRB245 som är den här varianten med då LTE kategori 4. Vilket innebär en maxhastighet på upp till 150 megabit per sekund. Och sen har vi TRB255 och den varianten den har då stöd för LTE Cat M1 eller Narrowband IoT. Narrowband IoT och LTE Cat M är avsevärt långsammare standarder, men de funkar alldeles utmärkt för industriella tillämpningar när man vill övervaka olika sensorer eller ett äldre seriellt gränssnitt till exempel. Fördelarna med LTE Cat M1 och Narrowband IoT är att det är strömsnåla tekniker och de har dessutom en avsevärt bättre täckning inomhus eller i svåra utrymmen jämfört med LTE Cat 4. Så där har du skillnaden. Narrowband IoT, LTE Cat M1 långsammare men bättre täckning inomhus. Cat 4 snabbare och den är liksom som vanlig 4G så att säga i hastigheter. Om vi då tittar vad som döljer sig i lådan på den här TRB245 så får du med lite papper. Du får med en stycken antenn, en vanlig sån här antenn som har en led på sig som gör att du kan ställa in den på ett bra sätt. Du får med själva TRB245 som ser ut på det viset. Du får med en GPS-antenn till den inbyggda GPSen. Du får med ett nätaggregat som har kontaktering med ändhylsor med plus och minus tydligt utmärkta. Du får med en stycken skruvplint för anslutning av alla elektriska signaler. Du får med en insektsnyckel och den här då till för att öppna kåpan på den här där SIM-kortet döljer sig. Och dessutom så får du med en stycken Ethernet eller nätverkskabel. Det är det som följer med vid leveransen av TRB245 och 255. Och om vi tittar lite närmare på konstruktionen så ser vi på ovansidan så har den här enheten två stycken antennanslutningar. Det är för mobilsignal och det är för GPS. GPSen är en frivillig sak att ansluta. Ska du inte använda GPSen så kan du bara bortse från det så att säga. Den indikerar täckning av 2G, 3G och 4G och har en enkel signalstyrkeindikering här bredvid mobilantennen. Vilket gör det lätt för dig att installera enheten. På baksidan finns det en slits och det finns även på kortsidan och här kan man då montera ett DIN-skensfäste eller ett väggfäste vilket är ett tillval som du beställer separat på hemsidan. I botten på den här enheten så hittar du då Ethernet-porten där du kan ansluta en nätverksansluten enhet. Och sen så hittar du då skruvplinten här bredvid eller skruvplintsanslutningen. Och fördelen med en sån här typ av anslutning är att de elektriska förbrukarna går snabbt att koppla i och koppla ur. Utan du kan ansluta allting, sen ansluter du den här och skruva fast den. Och du kan ju då också göra till exempel konfigurationen utanför och behöver du ändra någonting, ja, då kan du koppla in Ethernet-porten och ha enheten utanför skåpet. Det är inga problem. Väldigt, väldigt enkelt och smidigt att ta isär det här. Så om vi tittar på de olika anslutningarna på den här plinten då, så finns det då först och främst plus och minus längst ut. Och sen har vi då de digitala ingångarna som är tre stycken här bredvid plus och minus. Och då ansluter man plus och minus. Och en digital ingång fungerar ju så att om en signal går från 0 till 1 så genererar den en signal och från 1 till 0 då så att säga. Sen i botten på skruvplinten här så hittar vi då anslutningen för den analoga givaren. Vilket då kan vara en flödesgivare, kan vara en nivågivare till exempel. Alltså en 4-20 mA givare traditionellt. Och sen anslutningen för RS-232 och RS-485 direkt på den här skruvplinten. Så för att summera, en nätverksport, tre digitala ingångar och en analog ingång. De här digitala ingångarna kan också fungera som digitala utgång. Det här är helt programmerbart i den här enheten.
Det medföljer ju ett nätaggregat vid leveransen. Skulle du istället vilja spänningsmata den här direkt ifrån din befintliga spänningsmatning, då behöver du använda dig av en 9-30 volts spänningsmatningskälla. Den här enheten är tillverkad helt i metall och den har ett robust utförande med industriella komponenter. Den har ett ganska brett temperaturområde. Den klarar sig ända från minus 40 grader upp till plus 75 grader. Den är baserad på ett Linux-operativsystem och för dig som vill utveckla dina egna applikationer, mjukvaruapplikationer, så finns det även ett software development kit som heter Yocto SDK att tillgå. Den här enheten har redan från början ett ganska bra mjukvarustöd tycker jag. Den har stöd för Modbus, både seriell och Modbus TCP. Den har dessutom en MQTT-broker, vilket gör att du kan publicera de här sensordata till din favorit IoT-plattform. Ett kommande feature i de här enheterna är ett utökat stöd för olika IoT-plattformar. Man kommer göra ett stöd för Azure, man kommer göra stöd för Cloud of Things, ThingWorks och Cumulocity till exempel. Om man ska titta på olika alternativ till TRB 245. Ja, om du är på jakt efter både seriella gränssnitt, Ethernet och dessutom några IO, då är ju RUT 955 nästa steg i näringskedjan så att säga, som också kommer från Teltonika och som har 4 nätverksportar, dessutom Wi-Fi och lite andra funktioner också. Söker du en ren IO-sändare alltså för att överföra olika värden ifrån givare, ja då finns det ett antal olika varianter på vår hemsida och det är nästan bättre att du tittar in där och ser vad vi har för utbud för dagen. Ja, och är det så att du bara behöver till exempel Ethernet, ja då finns det väldigt mycket olika IoT-gateways bland annat från Teltonika att titta vidare på vår hemsida. Så mitt tips till dig, titta in på www.induo.com för att se hela vårt utbud utav olika typer utav gateways, seriella enheter eller IoT-sändare. Och behöver du precis den här kombinationen som jag nyss har nämnt, ja, då är TRB 245 ett bra alternativ. Så sammantaget så är det här TRB 245 och 255 en liten och kompakt enhet som har stöd för de mest vanliga sensorerna, seriella gränssnitten och dessutom Ethernet. Jag ser att den här enheten är perfekt för den som behöver någon form av lite robustare industriell enhet men som ändå är mån om att hålla budgeten nere. Om du dessutom behöver stöd för att kunna publicera data till olika IoT-plattformar eller vill ha Modbus-stöd, ja då kan det här vara ett självklart val för dig. Behöver du mer information om TRB 245 eller TRB 255, då besöker du vår hemsida www.induo.com. Och för dig som hellre vill prata, ja då kan du antingen chatta på vår hemsida eller ringa oss på 08 659 43 00. Tack och hej!